stund här. Hej. Hej. Hur mår du? Jo, det är bra. Du, vi ska snacka fotboll såklart. Absolut. För nu är ju VM för damerna igång i Kanada. Imorgon är det dags för svenska landslaget att spela första matchen mot Nigeria. Och vi måste väl bena ut det här lite grann, vad vi har för chanser och sådär. För senast det begav sig, det var 2011. Då kom Sverige trea, brons. Mm. Är det något som vi kan göra om? Ja, möjligheten finns då. Man ska inte glömma att Sverige var väldigt nedlagstippat inför VM 2011. Hade också en tuff grupp som man har nu. Och det finns möjligheter. För faktum är att om Sverige blir tvåa i gruppen så hamnar man på en halva som är rätt... Ja, den är bättre än att hamna på USA, Tyskland, Frankrike halvan. Ja, så att, det finns möjligheter, men det är klart att det är tufft. Pia Sundhage har mycket att brottas med, inte minst alla skador och inte riktigt de spelarna som kom fram som jag tror hon trodde och hoppades på när det var EM 2013 då hon hade tagit över. Hon trodde nog det skulle komma fram fler spelare än vad det har gjort. Om vi fastnar lite grann vid Pia Sundhage, när hon kom in så blev hon ju i princip helgonförklarad. Men har den där glorian hamnat lite på sned? Eller vad ja, du? Men lite. Det är klart att man kan börja ifrågasätta. Det var ju så att hon lyckades otroligt väl som förbundskapten för USA. De vann två OS-guld och så tog de ett OS eller VM-silver. Men det är klart att hon hade helt andra förutsättningar. Inte minst många fler bra spelare. De fick samla landslaget mycket längre. De är nästan som ett klubblag. Och det är en sak som Pia Sundhage har bråkat med de allsvenska klubbarna här i Sverige. De vill ju inte släppa spelarna i tid. Vilket har tagit rätt hårt på henne. Hon var väldigt störd över det i våras, talade i Dagens Industri om att jag vet inte om jag orkar fortsätta, det här vill jag inte bråka om och liknande. Så hon fått ändra i sitt spelsystem. Det har varit en väldigt jobbig vår och det har gjort att det är klart att folk undrar, var hon verkligen världens bästa tränare eller var det USAs förutsättningar? Skadeläget då, vad är mest alarmerande skulle du säga? Ja, det är väl egentligen att man tappade Hanna Folkesson som är kvar i Sverige med en korsbandsskada. För plötsligt blev Lisa Dahlqvist någon slags nyckelspelare som knappt hade varit aktuell. Sen är det ju backlinjen där Emma Berglund har haft skadeproblem. Man har inte riktigt hittat rätt i backlinjen. Släppt in väldigt mycket mål. Och sen är det ju lite småskavanker. De spelar på konstgräs, vilket sliter rätt hårt på en del spelare. Framförallt lite äldre spelare. Och det hade aldrig hänt i ett herr-VM att man har spelat ett VM på konstgräs, men det kör FIFA igenom när det är dam-VM. Sen är det en del svenska spelare som gillar det för de spelar mycket på konstgräs. Men förklara för de som inte förstår, varför är det så mycket sämre att spela på konstgräs? Ja, men det blir en annan typ av fotboll och det sliter mer och sen om det inte är riktigt bra konstgräsplaner, att matcherna spelas på bra konstgräs, ja då är det ju klass som riktigt bra gräs. Men träningarna sker på betydligt sämre för man får inte träna hela tiden på matcharena. Och det sliter på kroppen på ett annat sätt. Det sliter än naturgräs. Så att, sen blir det en annan fotboll. Det blir kanske en kvickare och snabbare fotboll men inte lika mycket närkamp och svårare att komma in fysiskt. Kanske om man är lite äldre så har man lite svårare att hänga med helt enkelt. Sen, man kan alltid väga för och emot. Jag vet dock att spelarna, en majoritet av spelarna nog hellre spelat på naturgräs. Och när det gäller Lotta Schelin då, våran stora kärna, vad har vi runt henne i anfallet? Det är ju också en knäckfråga om hon ska ha Kosova Aslani bredvid Lotta Schelin eller om hon ska ha Sofia Jakobsson. Lotta Schelin verkar vara i väldigt bra form, gjort en bra säsong, fortsatt göra mål i landslaget. Men frågan om hon kan bära landslaget själv. Och jag gillar ju Sofia Jakobsson som har gjort en jättebra säsong i Montpellier och som ett alternativ. Men det är klart att Kosova Aslani tvingas ut på en kant som är kanske den mest tekniska och mest som kommer med bra instick. Så att det är också lite svårt hur hon ska formera det PS under. Det är väldigt många frågetecken. Vem tror du kommer att bli utropstecknet i det svenska laget? Jag hoppas och tror på Sofia Jakobsson som flyttade runt. Hon slog igenom som ung till VM 2011, spelade lite grann då. Sen köpte hon faktiskt den dyraste svenska spelaren. Hon köpte av ett ryskt lag, men lyckades, eller det var mycket strul där. Och sen flyttade hon runt England, Tyskland. Nu har hon hittat rätt i Frankrike. Montpellier har gjort en kanonsäsong. Lyon ville köpa henne efter den här säsongen, men hon har förlängt med Montpellier. Hon har egenskaperna som gör att Sverige men kan överraska och eftersom Sverige kanske inte kommer vara favorit när man möter dem lite bättre lagen, då måste man spela på kontringar och då passar det Sofia Jakobsson perfekt. Så jag hoppas och tror att hon kommer bli utropstecknet som alla pratar om. Sverige har ju lottats till en tuff grupp, men det på pappret lättaste motståndet möter man alltså först Nigeria. Det är väl bara seger som gäller? Det är bara seger som gäller och visst det är ju lite tryck i VM-premiär och Nigeria spelar väldigt, väldigt tufft och fysiskt och
det är ett krav på Sverige att vinna. För sen väntar liksom USA, som matcherna spelas i Winnipeg, väldigt nära amerikanska gränsen. USA kom för ett mäktigt publiktryck. De är dessutom bättre än Sverige, måste man vara ärlig och säga. Och därför är det väldigt viktigt att slå Nigeria så att man kan gå in avslappnat mot USA, så har man Australien i sista. Men det är klart att det är press på Sverige. VM-premiärer är alltid lite svåra på det sättet. Ofta slutar det med kryss, eller man vill helst inte förlora, så därför spelar man kanske lite defensivt. Vi håller tummarna för seger i alla fall. Tack för den här morgonen, Olof. Tack själv. Jobba hårt nu. Ja, det är bara att stå på.